Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som jag inte har gjort på ett tag och som jag freaking love. Vi ska göra ett fullt ansikte med testa nytt smink. Och det här är någonting som jag gjort väldigt, väldigt mycket på min kanal. Sen vill jag ha en liten testperiod och se om ni uppskattade när jag gjorde mer testa nytt smink i enskilda videor. Och det har ni tyckt om. Men nu hade jag så mycket som liksom har blivit så här. Det har inte funnits plats för en egen video och sådär. Till exempel så har jag den nya foundationen och pudret ifrån Smashbox. Men jag har gjort så himla många foundation recensioner så jag kände inte för att den skulle få en egen grej. Jag har också fått hela den senaste kollektionen från Illa Maska. Jag tyckte också, jag ville givetvis visa er vad jag tycker om Kaja Cosmetics nya läppstift och läpppennor. Men jag tyckte inte att det förtjänade en egen video. Jag har också ett helt jättefint brush set ifrån Core Cosmetics. Det är de enda borstarna som jag tänkte använda idag. Och såklart en massa andra goingar som jag tror att ni kommer att uppskatta. Så jag hoppas att ni är taggade på den här videon och allting vad det innebär. Jag kommer att helt enkelt hoppa in i videon och jag tänker att vi börjar med ögon. Så jag zoomar in er lite grann och sen börjar vi att testa. Så det som jag ska testa på ögonen idag är faktiskt Illa Maskas senaste palett. Och jag har inte ens öppnat den här kartongen, jag behöver ett litet verktyg känner jag. Det här är Illa Maskas senaste palett och jag fick hem hela kollektionen. Läppstiften och sådär vet ni att jag redan älskar från Illa Maska. Men jag fick också det här som jag kanske kommer använda idag. Det här är deras gel sculpting contour. Jag har redan en men inte den här färgen. Så jag ska öppna den sen och se hur färgen är och tycker att den ser bra ut så kommer jag att... att använda den. Så här ser alltså paletten ut. Det är deras standard packaging men den är orange. Och den här heter, det är deras Artistry Palette ju. Jag ska ta ut den här lilla. Så. Det här är deras Artistry Palette i färgen Expressionist. Superfin. Jag tror att jag kommer fokusera på de här orangea färgerna idag. Men vi får se lite. Jag börjar med att ta på min ögonskuggsbas och det är P. Louise Base i färg nummer 2. Och sen så börjar vi testa skuggorna. Och idag då så tänkte jag att vi skulle testa det här ögonborstkittet. Så jag tänker applicera allting på hela mitt ansikte idag med det här kittet. Jag får se om jag behöver fuska lite. Jag kommer börja med att ta, men jag önskar att den här kunde stå upp. Jag kommer börja med att ta den här borsten som heter, de heter ingenting speciellt. Men det här är det vita kittet som jag tror är lite typ gjort för concealer och så. Han var väldigt, väldigt mjuk men... ja, jag lägger ut ögonskuggsbasen med den i alla fall. Den kändes bra. Den var väldigt, väldigt mjuk men väldigt, väldigt härlig. Alltså den var lätt att applicera med. Så det blir nog bra. Och sen hoppar vi direkt in i Illa Maska-paletten. Jag ska inte göra någonting superavancerat eftersom vi testar ett fullt ansikte med nytt smink idag och inte bara lite grann. Jag tror att jag kommer fokusera på de här lite rostigare tonerna, kanske lite... så, fan vad det här matchar bra, I love it. Så vi får se lite vad det blir. Men jag börjar med den här som är mörkast. Och den hette, ska lägga den här på igen, Burnt Sienna. Och den lägger jag med en av de här penslarna då ifrån Core Cosmetics i ytterkant och in i ögat. Egentligen på hela mitt lock. För jag tänkte att vi fuskar och gör ett cut crease precis i vanlig ordning. Och jävlar vad pigmenterad. Jävlar. Illa Maska finner ni bäst på Look Fantastic förresten. Om du inte visste det. Jävlens vad fin färg. Gud vad det här kommer matcha mina naglar bra. Jag börjar att jag använder samma pensel. Det här är den största utav ögonskuggsborstarna. Och flytta lite produkt så ska vi se hur den här funkar. Jag tar nästa pensel som ser ut som en av mina favoritpenslar. Och det här är, den är platt men ändå fluffig. Och det ser ut att kunna vara en ganska bra dupp på Sigmas E25 som är min favorit. Så jag kommer ta en ljusare brun, som, eller en ljusare orange som heter Umber Amber. Och det är den här upp till här. Och blända kanterna till, jag kommer göra ett half cut crease som sagt. Ni vet ju hur jag gör det vid det här laget. Och se hur den här penseln bländar, den känns väldigt väldigt lovande. Så vi får se hur det känns. Okej, alltså den här penseln var sjukt bra. Super super mjuk men både plockade upp produkt och bländade den jättefint. Ögonskuggorna är också helt fantastiskt fina. Gud vilka fina färger. Alltså det här är antagligen färger som jag har i tusentals paletter. Men wow, formulan, de bländar som en dröm. Inga som helst konstigheter överhuvudtaget. Jag kommer att skära ut mitt crease nu, sen ska vi lägga lite skimmer. Och sen gör vi ingenting mer speciellt idag.
Superfina skuggor, superfina penslar. Jag kommer wrapa upp penslarna lite sen, men spontant då, de här tre som jag har använt i ögonskuggan so far då, är ju den stora till basen, super super fint, lite mjuk kanske. Kan tänka mig att den kommer funka bra till concealer dock. Något större än vad jag brukar lägga på skugga med, funkar perfekt. Och den här sista, superfantastisk. Så mycket mycket lovande. Nu ska vi se, jag tror inte att det finns någonting i den här jag ska visa som jag kan skära ut mitt crease med. Det är en snedskuren pensel som jag tänkte att vi använde till brynen, och en typ penselbrush. Jag hade gärna haft en liten platt pensel att skära ut mitt crease med, och det måste jag också ha, så jag tar bara en annan och gör det lite off cam. Och sen går vi vidare och testar skimmerna, helt enkelt. Så, jag skar ut mitt crease och jag tror att jag tar, nu ska vi se, en blandning mellan den här skuggan och den här lite ljusare guldiga. Och lägger, fast den här var ju fett fin i för sig. Åh jävlar, ser ni duokromen? Den tar vi. Den blev jag taggad på. Jag tar den där skuggan. Och den heter, om ni bryr er, det kanske ni gör, Nihilism. Det hjälper ju mycket. Och jag gör det med en Morphe M224. Helvete vad fin. Åh, damn. Vad fin. Jag hoppas verkligen att kameran plockar upp hur fin den här är. Det är typ en duochrome från ljust rosa till grönt, typ sjukt unik skugga. Gud, så himla himla fint. Jag tar den här som var lik E25an från Sigma och lägger lite av den här mörkaste röda för att blända kanten lite. Alltså wow. Det här, I'm feeling it. Så här ska jag nog sminka mig igen imorgon till jobbet. Jävlar vad fint. Satan vad fint. Jag tar också den här lilla plutte pencil brushen som jag pratade om och lite av den här ljusaste typ champagnen eller vad man säger. Lägger lite under brynet. Åh, gud vad fint. Jag lägger lite i mitt inner corner sen, men jag gör min bas först. Shit vad fint, I'm feeling it. Jag springer och sätter på ett par lösögonfransar. Och så går vi vidare, men jävlar vad fint det blev. Mycket bra betyg på både borstarna hittills och ögonskuggspaletten. Okej, jag satte på bengalfransar ifrån Feline Lashes. Nu ska vi gå vidare till ansiktet så länge jag ska göra mina bryn med. Men jag har faktiskt en ny brynprodukt idag. Först ska vi prima ansiktet och det här är Bare Minerals Good Hydrations Silky Face Primer Hydrate. Den här fick jag i en Beauty Expert box för några månader sedan och har inte kommit around till det, så nu testar vi. Jag gillar förpackningen jättemycket. Det här är så lätt applicerat. Nu ska vi se hur den känns på huden då. Snacka om silky. Alltså den känns ju verkligen som en silikonprimer. Alltså min hud är baby smooth. Det är ingenting som jag vanligtvis brukar använda när de blir så silikoniga, för att jag tycker att sminket ofta rinner av lättare. Men den känns väldigt väldigt bra på huden. Man får ett hyfsat glow tycker jag. Den känns återfuktande. Den känns bra på huden. En primer får man sällan mer än ett första intryck av. Alltså den ger inte så mycket mer än över hur den känns precis nu. Den känns bra. Den känns inte dålig, den känns ingenting. Den känns som att jag är väldigt väldigt, alltså jag är väldigt väldigt len. Och den pillar inte, ni vet så här att den pillar på huden, det gör den inte. Så det känns ju bra. Men nu ska vi testa det som jag är mest taggad över i den här videon. Och jag har fortfarande inte tittat på färgen på det här. Det här är Smashbox nya foundation och den heter Studio Skin Full Coverage 24 Hour Foundation. Har ni hängt med på min kanal väldigt väldigt länge, så vet ni att Smashbox är en av mina absoluta favoritmärken av all time. Jag tycker att de har fantastisk, fantastisk kvalitet på alla sina produkter. Men foundation är faktiskt en av de få sakerna som jag inte har gillat från Smashbox. Deras gamla Studio Skin, alltså jag hatar den. Alltså jag hatar den. Samma sak med concealern. Allt annat som jag någonsin har testat från Smashbox, vad jag kan komma ihåg nu, är det bästa av det bästa. Primerizing från Smashbox är min holy grail produkt. Jag har använt allt så mycket bra. Så jag är riktigt taggad på att testa den här. Det är jättemånga som har hyllat den här, jag har inte kunnat hålla mig borta. Färgen ser ut som att det skulle kunna vara ganska bra faktiskt. Jag har valt den här i färgen 1.1 Fair Light och undertonen är neutral. Så jag tror att den här kommer vara riktigt, riktigt bra. Jag vet att Tati har gjort en recension på den här bland annat. Hennes åsikt värderar jag sjukt bra. Hon älskar den här. Jag är inte speciellt torr just nu. Det här är en matt foundation, en fullt täckande.
Men jag är inte speciellt torr just nu. Jag ska snart göra en video som uppdaterar er på mitt hudtillstånd. För min hud mår väldigt, väldigt bra just nu. Förutom lite små såna här blimmor här nere som jag ska gå till en hudterapeut och fixa. Men nu ska vi inte tjata mer. Förutom det här, jag är beredd på att jag kanske behöver gå till en över med en beautyblender sen. Men jag tänkte att jag skulle använda, jag ska bara ta fram den här penseln ifrån Core Cosmetics. Men den är väldigt, väldigt mjuk alltså. Frågan är om jag, jo men jag tror att jag testar. Jag tror att den här är tänkt att vara till foundation. Den är väldigt, väldigt mjukt och inte så hårdpackad. Men det kanske kan bli bra när det är en fulltäckande foundation. Så jag applicerar den på ansiktet nu så får vi prata om färgen, hur den känns och så vidare. Och anledningen till att jag inte gör en egen video på den här är ju som sagt för att jag har gjort så extremt mycket videor. Men om jag älskar den här som alla andra verkar göra, då kanske jag gör en recension sen. Färgen ser svinbra ut. Alltså verkligen jättebra. Ska vi se. Holy fuck, vilken teckning. Okej. Okay. Skulle inte ha tagit sådär mycket. Åh jävlar, vilken teckning. Jag borde typ torka av det här som är i min panna. Det kommer jag inte behöva, det kommer bara bli kakigt. Oh my god. Jag har inte varit med om en sån här teckning sedan jag testade Marc Jacobs Remarkable. Vad i hela friden. Penseln är verkligen mjuk och skön. Men den är alldeles för mjuk för en foundation tycker jag. Jag ska gå och blöta en svamp lite snabbt innan den här torkar ner. Och bländar ut den sista foundationen. Jag har aldrig, alltså du menar aldrig, applicerat en så fulltäckande foundation i mitt ansikte. Jag trodde inte det här fanns. Okej att jag tog ganska mycket. Det var mitt största misstag. Men den bländar fantastiskt fint, jag plockade av lite grann. Alltså i kameran, för det första så är färgen inte perfekt. Jag tyckte att den var bättre, men den är så fulltäckande att jag liksom måste ha en perfekt, perfekt match för att kunna ha. Jag hade inte applicerat så här mycket om jag om jag hade gjort om det här wear-testet. Det här ser sjukt ut, jag ser ut som en docka. Alltså verkligen som en docka, och det kan man ju se själv om man tycker det är bra eller dåligt, men holy, jag måste ta bort den här plasten från paletten. Jag har aldrig varit med om maken. Jag kan verkligen förstå vad människor menar när de säger att den här sitter där den sitter. Alltså, dygn. Alltså den är så hög täckning. Den känns inte tung på huden, den ser lite tung ut. Men jag tog väldigt, väldigt mycket. Ska testa den här igen imorgon känner jag, och inte använda så mycket. Den ser väldigt, väldigt fin ut. Den har inte lagt sig konstigt på näsan eller. Nu la jag min lilla spegel på marken. Alltså, nej. Ingen transfer överhuvudtaget. Den känns knappt på huden. Den ser lite, lite tung ut. Herregud. Jag är tjock. Alltså det är jag faktiskt. Jag har ett puder ju med från Smashbox. Jag hade inte behövt pudra den här basen, det känner jag. Jag hade inte heller behövt någon concealer om jag vill. Men jag drog inte upp det hela vägen för att jag tänkte lägga concealer. Så jag lägger lite grann concealer och bländar ut det med svampen för att jag har ingen ny att testa. Och sedan ska vi se hur pudret känns. Så här ser pudret ut, den kommer i så här, den heter Smashbox Photo Finish Fresh Setting Powder. Och jag har den i färgen light, och oh my god vad fin förpackning. De kör verkligen bara lite kameralens liknande. Nu ska vi se här, så här ser det ut. Det här är som flärpen. Gött att de har satt den runt kanten så man faktiskt kan få tag i den. Ska vi se vad vi ska lägga det i bubbis. Och sen, oh man liksom, kolla. Man vrider för att få ut puder. Ser ganska mörkt ut. Jag ska börja med, jag tar den här snedskurra penseln som jag tänkte använda sen. Jag börjar bara med att sätta lite för att se om färgen är bra. Absolut, det är den. Så jag sätter mina underögon och ser hur det känns helt enkelt. Jag gillade den bättre med puff, men det är oftast så jag gillar att applicera min concealer nu för tiden. Alltså, jag ser ut som en porslinsdocka. Jag gör verkligen det. Hur känns pudret? Jag vet inte. Jag måste nog testa de här grejerna lite mer. Men det ser bra ut. Det gör det faktiskt. Alltså shit, den här basen alltså.
the fuck. Jag kommer inte testa gel sculpting sticket. Jag har redan en gammal video där jag testade första gången. För att den här mattbasen är alldeles för matt. Alltså det känns som att jag har pudrat hela mitt ansikte. Jag tror inte att jag behöver ens, alltså jag satt ju bara lite här för att se färger. Men alltså jag behöver ingen typ av puder. Alltså inte ens på näsan tror jag, där jag blir lite glansig eller vad man säger. Men det känns faktiskt helt sjukt fantastiskt. Jag är lite tjock alltså. Shit, tänk om det här är den nya favoriten. Jag har ju älskat Anastasia och Urban Decay foundationen. Nu är det upp till bevis vilken jag tycker bäst om alltså. I love it. Oh. Alltså jag har suttit här nu i en god 10 minuter och bara, vad är det här? Alltså den känns inte på huden. Och när jag tittar på mig själv i spegeln så känner jag typ inte igen mig själv. Alltså det är ingenting som syns igenom. Jag hade en finne här uppe, it's gone. All min rodnad, alltså den har täckt allt. Jag är chockad. Pudret känns faktiskt riktigt bra. Jag ser fram emot att testa den här ordentligt i några dagar till här, så får vi se hur jag känner. Alltså gud, vilken testarvideo. I am excited. Jag hade plockat fram två stycken olika highlighter, liquid highlights. Men alltså jag tror inte att de kommer blända fint uppe på den här. Så jag hoppar faktiskt det och sparar dem till en annan video snart. Nu ska vi se vad vi är. Jag tror att vi gör bryn nu. Jag har en produkt ifrån Sleek och det här är Sleek Eyebrow Stylist. Det är alltså en ögonbrynspenna med en spoolie på. Jag fick den här hem i färgen Dark. Det här är också ifrån någon typ av box tror jag. Jag kommer inte ihåg exakt när jag fick den här. Jag antar att det var någon av de senaste Look Fantastic boxarna. Så där tänkte jag att vi skulle testa idag. Det ser ut som en ganska standard penna. Här är alltså en sån här lite större eller vad man ska säga, lite bredare brynpenna. Och på andra sidan så är det en spoolie. Så jag börjar helt enkelt med att testa den här på ögonen, eller på ögonbrynen snarare. Så jag borstar mina bryn, hår, och sedan börjar jag applicera pennan och se hur den känns. Jag hoppas att Dark blir bra. Okej, jag gillar verkligen färgen. Som ni vet, om ni har följt mig ett litet tag nu, så har jag börjat gilla lite mjukare bryn. Fortfarande väldigt markerade bryn, men alltså lite mjukare. Den här kändes väldigt bra i färgen. Mjuk och krämig, utan att bli sådär, du vet, så att den bara flyger omkring. Så där är bryn utan och där är bryn med. I like it. Det som är negativt med såna här brynpennor som är lite fetare om man säger det, är att så fort kanten blir lite spetsig, vilket går väldigt, väldigt, eller lite mindre, lite trubbig snarare, så blir den lite mer svårjobbad. Och det tycker jag är störande. För att om jag ska vässa den då, alltså typ göra den mot någonting så att den blir vass liksom, så att typ vässa den så, då kommer den ju att bli, ta slut jättefort. Men formulamässigt och färgmässigt så var den här super super fin tycker jag. Jag har ju verkligen inte gillat pennor innan, men det går ju så snabbt alltså. Vilken skillnad mot pomades. Den där känns jättebra tycker jag. I will use this one again. Jag kommer göra klart min ögonskugga nu bara lite snabbt och sen så fortsätter vi med det sista på ansiktet. Jag kom på också att jag tog fram en ny mascara som jag var sugen på att testa. Jag är inte jättemycket mascara person, men jag tog fram en ny mascara när jag satte på mina lösögonfransar innan. Och det här är Wet n Wild's nya mega length. Och anledningen till, det enda kravet jag har på mascara är att den är svart. Och den inte smular under dagen. Och det kan inte jag svara på riktigt under den här videon då. Men jag tycker verkligen om det här, kolla. Det är en super tiny wand. Vilket, kolla vad smidigt. Det blir inte, det blir mycket lättare att applicera sina underfransar då. Och det tycker jag om, det tycker jag gör jättestor skillnad. Eftersom det är framförallt där som min mascara syns. Upp till så är det bara svart så att lösögonfransarna smälter ihop liksom. Men ni ser ju liksom, det gick hur snabbt som helst. Inget, no smudging, no nothing. Alltså gud, den här looken. I'm in love. Vi har ju lite kvar på ansiktet. Jag har en face contour kit ifrån Core Cosmetics. Det var, de här fick jag också hemskickade när jag fick hemskickade borstarna. Super super taggad. Jag tror att jag kommer använda en skugga som bronzer och en som contour och kanske typ bronzer lite. Jag tror att det blir de här två som jag kommer att använda och blanda. Den där tror jag är, ja kanske. Jag kommer att använda i alla fall de mörkare. Det är sällan jag highlightar med matta skuggor när jag sminkar mig själv. Jag hade dock kunnat göra det på den här om jag inte, den här foundationen, eftersom jag inte hade velat använda så mycket concealer eftersom den är så heltäckande. Om jag hade velat ljusa upp lite här och så nu, så hade jag absolut gjort det med sån här. Och jag har ju en stor pensel kvar som jag inte plockat fram. Det här är en, åh jävlens vad mjuk. Åh jävlar vad mjuk.
Det här är alltså vad jag antar är deras puderborste. Den kommer jag använda att bronsa med. Så, oh du sate, vad pigmenterat. Så jag tror att jag blandar allihopa först. Och oj då. Håller pigment. Ja, så jag ska applicera den här nu då över hela mitt ansikte och se hur om jag kan skulptera lite. Och jag kommer köra som sagt som en brontor, lite brons och lite contour, lite så. Ändra färgen på borsten lite grann, men använda den här stora fluffiga framförallt hela tiden. Åh jävlar, vilken fin skugga. Nu är det ju svårt att veta då vad som är pensel, vad som är skugga och vad som är foundationen liksom uppe på. Men allt bländade som en dröm, den här penseln. Alltså kolla bara skillnaden nu på den här sidan och den här. Vilken skillnad ett litet shading gör. Shit, pommes. Vilken dag hörni. What a day to be alive. Det är extra viktigt att använda solpuder, bronzer, contour shading, vad du nu vill kalla det. När man har en så fulltäckande bas. För att jag raderar ju allt med mitt ansikte när man använder en så här fulltäckande bas. Och då är det väldigt viktigt. Och sen nästa steg kommer ju också vara väldigt viktigt. Alltså råset. För att man ska få en bra skulptering i ansiktet. Men wow. Jag gillade alla dessa delar. Allting bländade som en dröm. Penseln är helt jävla fantastisk. Vad är hela friden? Den här kommer användas flitigt som mig. Den här undrar jag. Den här och lilla penseln till ögonskuggan är det bästa. Ja, det måste jag säga att jag tycker. Nästa grej är en Rusty Red Coral Pink Deep Blush Golden Highlighters ifrån Viva La Diva. Och den här fick jag för ett litet tag sedan och har inte hunnit liksom, oj då, inte liksom hunnit bryta mig in i, men idag är dagen. Det är också den här jag kommer highlighta med. Vi får se, den här lilla penseln som jag använde från början, den här hade man absolut kunnat highlighta med. Men nu har jag ju använt kräm på den. Ooh, nu ska vi se. Ska visa er, det finns en liten bronzer här också, den kommer jag ju inte använda då. Så här ser den ut, superfint, det här passar ju ögonen perfekt. Jag kommer ta den stora feta penseln. Åh jävlar. Och jag går i alla de här tre råsen tror jag. Alltså alla tre, inte bronsen då. Slår av ordentligt. Åh jävlar, vad fin. Gud vad jag är matt idag. Jag vet inte när jag använde en sån här matt foundation senast. Och gillade det. Okej. Nu kliar jag i min näsa. Det här rouget hörni. Kolla vad bra det här matchade med ögonen. Det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt att man använder både som sagt rouge och så när man har en sån här fulltäckande foundation. Annars så ser det liksom bara matt ut. Men de här var fantastiskt fina. Jag ska testa rouget tänkte jag säga, det ska jag ha redan gjort. Jag ska testa highlighter, sen här är också. Om jag ska vara ärlig så har inte Viva La Diva min favoritformula på bronze, eller på highlighters, men de brukar vara okej. Så jag tar min absoluta favorit Linda Hallberg 306. Och jag börjar med den ljusare av highlighterna, så får vi se hur den känns. De är väldigt, väldigt pudriga. Okej. Det här är, alltså fördelen eller nackdelen eller vad man nu säger med en pudrig bronzer, nej pudrig, ja bronzer med i för sig, highlighter är att man måste typ jobba med den lite mer. Gud vad mycket bronzer, eller highlighter blev. Jag ska bara. Den där var väl jättefin eller? Den ser väldigt wet looking ut. Så lägger jag lite highlight också på resten av ansiktet för att jag gillar inte att vara så här matt. Även om finishen är jättefin så måste jag ha lite glow, annars kan jag inte leva. Jag gillade rouget bättre än highlighten, för highlighten ser fortfarande lite pudrig ut. Men jag gillar highlighten. Det där var en riktigt fin, jag vet inte exakt vad den här kostar, men Viva La Diva är ju inte kända för att vara speciellt dyra. Så det här tycker jag absolut, om man vill ha några billiga rouge i en och samma palett liksom. Super, super nice. I like it! Den får godkänt av mig. Och borsten också, för det har vi redan pratat om. Så himla roligt. Nästa sak som det är dags att prata om då är ju läppar. Och jag har köpt hem lite Kaja Cosmetics läppprodukter. Och jag ska börja med att ta ut de här ur kartongerna. Först börjar vi med läpppennorna. Jag beställde ett kit med fyra produkter. Två läpppennor och två läppstift. Det här är läpppennorna och de är i färgen Sonoran. Jag ska ta ut här och visa er. Och jag gjorde som sagt inte en egen video för att jag tyckte inte att det behövdes. Åh jävlar. Jag tror inte jag sett dem här. De är fyrkantiga. Hur vässa är de här då? Så nice med texten så här. I like it.
Och det är verkligen en, det är en träpanna, det gillar jag också jättemycket. Superfin, väldigt väldigt brun nyans var den första. Och så den är det Mojave. Och klart, jag ska bara få upp den. Och den ser lite mer rosig ut. Nu ska vi se. Och den tror jag att jag kommer passa bäst till idag. Väldigt bra nyanser valde jag. Gillar verkligen designen på det här. Jag vet inte, jag hade typ inte tittat ens. De här fyrkantiga, det är en ordentlig träpenna. Ordentligt lock. Ser ut som att de, det är väl inget konstigt egentligen att vässa de här. Ser mycket lovande ut. Som sagt, den ena är mer brun och den andra är mer rosa. Det där är en motorcykel, tänkte jag, en moped som åker förbi. Sen fick jag då två läppstift, eller fick och fick, jag fick betala dyra pengar för dem. Två stycken läppstift då i den här kittet som jag valde att beställa. De här har jag dock sett, ja, jag ska ta ut båda så ni får se. Det här är i alla fall i färgerna Epic Babe och Lyric Lips. Och komponenterna ser ut att vara samma. Det är bara, nu ska vi se då. Ja, är de lika färg? Ja, det är de. Så här ser de alltså ut, ganska plastiga. Jag hade gärna använt en lite lyxigare plast. Nu ska vi se här, den ena är ganska neutral ändå. Jag ska visa dem bredvid varandra. Okej. Den ena är betydligt mer brun och den andra är betydligt mer rosa. Så jag hade använt dem så här. Brun och, alltså, ja, ni ser ju vänster, vänster och höger, höger. Väldigt, väldigt fina. Jag tror att jag kommer ta de bruna ändå. Jag sparar de rosa till en annan dag. Jag är helt säker på att de är kvalitetssäkrade så pass att, att de är bra över alla färgerna. Så jag börjar helt enkelt med läppfärgen, eller med läpppennan. Och det här är Kaja Cosmetics i färgen Sonoran. Sonoran, oklart. Där ser ni färgen ganska bra tror jag. Jag la lite mer än vad jag brukar göra så att ni får se färgen. Väldigt lätt att applicera, krämiga utan att kännas så här som att de kommer flyga överallt. Inte speciellt vaxiga, jag föredrar personligen ganska vaxiga läpppennor. För att när jag tar mig tiden att använda läpppenna så vill jag att den ska sitta forever. Men den känns väldigt bra, den känns inte torr eller stram, vilket är ett bra betyg. Sedan tar vi då läppstiftet och det här är Epic Babe och den är väldigt väldigt brun. Men jag tror att det här kanske kan bli bra till det här. Åh, yes. Och de här läppstiftsformulan är en satin finish, alltså, eller vad man ska säga. Så alltså, det är en naturlig läppstifts konsistens. De är inte matta, de är inte sheer, utan de är högpigmenterade utan att vara matta. Vilket är min favorit. Luktar som en dröm. Jag vill inte säga för mycket nu, men jag tror att det här kan vara det som Kaja Cosmetics har gjort allra bäst hittills, ärligt talat. Läpppennan kändes riktigt bra. Läppstiftet är en finish som jag tycker om. Känns fett bekväma. Och jag tycker att det matchar riktigt, riktigt bra. Så, Kaja Cosmetics. Du får den här poängen. Jag ser fram emot att se vad Kaja Cosmetics kommer upp med i framtiden, ärligt talat. Jag vet att det ofta är väldigt negativ ton när vi snackar Kaja. Men det är ju för att ni tycker att det är kul. Men den här får bara bra betyg för mig. Känns som en dröm på läpparna, verkligen. Har jag testat allting nu? I believe so. Jag zoomar ut lite, släpper ut mitt hår och sen pratar vi lite om produkterna. Alltså, när man har testat en helt ansikte med nytt smink och inte en enda produkt är dålig. Eller i alla fall inte första intrycksmässigt. Alltså, jag är så jävla imponerad. Jag känner mig som världens babe. Vad tycker ni? Alltså jag älskade verkligen den här looken. Tycker att det blev så himla himla bra. Jag har åsikter om saker, jag tror att ni har fått en ganska bra bild. Det jag vill prata om främst, jag tar upp några här bara, är penslarna ifrån Core Cosmetics. Superfina! Alla penslar är inte mina typer av penslar. Och jag tycker också att i ett kit som är så här, du vet, universal, alltså det här kitet ska typ räcka. Då hade jag gärna sett en kabuki-borste och en lite, vad ska man säga, att den här penseln hade varit lite mer fluffig. Men över det så var alltså kvaliteten, hur mjuka de är, allting som en dröm. Alltså verkligen som en dröm. Foundationen, jag hoppas att ni är taggade på en update. Om jag inte pratar om det på kanalen på närmaste, för jag har ganska mycket videoplanerade, så titta på min Instagram story så pratar jag mer. Älskar läppprodukterna från Kaja. Sjukt bra. Primern har jag inte mycket att säga till om än. Jag lovar att testa den några dagar så får vi se hur jag känner. Allt annars kändes helt fantastiskt också. Ögonskuggan. Alltså den här skimriga är ju en dröm.
Så, jag hoppas att ni är taggade på det här. Glöm inte bort att stanna kvar på min kanal. Förutom att göra massa sminkvideor så öppnar jag också en himlans massa adventskalendrar på min kanal. Jag hoppas att ni är taggade på det. Glöm inte bort att lämna en liten kommentar innan du går härifrån. Det gör mig superglad. Och sen syns vi faktiskt igen i min nästa video. Bye!